Hej och välkommen. Ja, vi står här framför Nians grin på gamla banan på Gävle Golfklubb. Och jag har med mig Lasse Nyholm som är greenkeeper och Peter Stenberg som är klubbchef. Vi ska prata lite grann med de här herrarna om banan och hur det ser ut, Lasse. Och Peter har sen en rolig sak att berätta i slutet av inslaget. Men vi börjar med dig, Lasse. Den här grinen, den ser ju inte så roligt ut. Det ser inte alls bra ut. Det har varit en extrem hård vinter för gräs. Golfbanan. Ja. Otroligt mycket isår. Och djup kärle. Djup kärle. Berätta lite mer hur ni jobbar nu för att banan ska bli spelduglig så småningom. Ja, vi börjar med att försöka få bort så mycket is vi kan. Och få på vårdukar för att kunna få upp jordtemperaturen så fort som möjligt. Så vi kan börja jobba mer med dem framöver. Har du någon förhoppning, någon tidsplan? Ingen tidsplan har jag. Nej. Det som är viktigast, det kommer ju vara värmen och våren och varm den är. Det är det som kommer avgöra hur fort det kommer gå. Ja, det känns ju som det kommer in lite värme nu redan i helgen i alla fall. Ja, det är positivt. Det är positivt. Men det har varit minusgrader på nätterna, det är inte så bra. Det är inte alls bra. Det tar mycket längre tid då. Ja, och när vi tittar ut över banan, nu ser inte ni tittare det, så är det i alla fall det mycket is kvar. Is på fairway och det is på greener. Ja. Tina är det väl minst is på. Ja. De ligger högt. Ja. Någonting annat som du vill säga hur ni jobbar med banan just nu? Nej, men vi kommer börja jobba så fort vi kan sen. Det är att lufta ur greenerna, skära upp dem för att få fram nya frön. Och sen kommer vi hjälpså med en speciell maskin. Och så kommer vi lägga på dukar så fort vi kan och så försöka få igång bevattning så fort vi kan, bara så fort kärlen går. Ja. Så vi kan ligga och skvätta på de här nya fröna så ja. De kan börja gro. Härligt, härligt. Och då behöver vi väl ha en temperatur i backen på en 10-12 grader. Ja. Där ser ni medlemmar. Det kommer att bli en grön vår sommar i år också. Vi kommer att få spela, även om det blir lite senare än vi kanske hoppades på. Redan imorgon lördag händer det roliga saker här på banan. Eller hur, Peter? Ja, Roffe, det gör det. Det blir vinterlördag återigen här på Gävle Golfklubb. Mellan 11 och 2 så kommer vi att köra en massa trevliga aktiviteter. Vi kommer att ha shoppen öppen. De kommer att visa lite nyheter inför säsongen. Restaurangen håller öppet. Vi kommer att ha en trevlig tipspromenad med fina priser och där man även kan vinna på utlottning ett presentkort i shoppen på 5000 kronor. Oj, det var inte dåligt. Nej, det är fint. Och är man då med på prisutdelningen som sker någon gång strax efter klockan 2 i restaurangen, då är alla svaren så att säga en lottsedel. Så vinner man inte på att man är duktig att tippa eller svara rätt på frågorna, så kan man vinna på en lottsedel där. Och sen ska ni grilla korv, har jag hört. Det blir korvgrillning och sen blir det en nyhet för i år. Det blir kolbulle. Det gillar jag som hälsing, vet du. Ja, de kommer ner från Bollnäs de här och ska vara extremt duktiga på kolbulle, har jag hört. Så att det blir spännande. Till och med Peter Stormare bjöd på det på Stjärnorna på slottet. Så det är en delikatess där. Där ser man bara det. Ja. Ja, vad trevligt, Peter. Och är det någonting mer som vi borde berätta om när det gäller den här lördagen? Det är det väl verkligen dessa tider. Apropå kol. Ja, precis. Så har vi ett samarbete med Skogens kol. Mycket Hälsingland nu, de är från Kilafors. Så att vi kommer alltså att under dagen sälja grillkol här och all försäljning, inte bara i överskottet utan allting vi får in på försäljningen kommer oavkortat att gå till Ukraina och till Ukrainas familjer och barn. Bra! Så att det är ett jättebra tillfälle att köpa kol inför sommarens grillning och samtidigt stötta våra grannar i Ukraina. Så om inte annat, och du har tid att komma ut och äta en korv eller en kolbulle eller shoppa i shoppen och gå tipspromenaden, så har du i alla fall möjlighet att åka ut och köpa lite grillkol imorgon lördag alltså. Jajamän, så att
Räknar med att vi ses imorgon någon gång mellan 11 och 2, så alla hjärtligt välkomna.